Varmt välkomna till ett nytt och spännande avsnitt här på Car Explorers. Det här är den 6:e generationen av Ford Bronco. En riktig kultbil. Och inte nog med det, det är en riktig terrängbil också. En bil som när vi spelade in vårt avsnitt med en Defender inte trodde att vi skulle se på den här sidan av Atlanten. Men så kom motormässan i Bryssel där den här bilen hade Europapremiär. Och för lite drygt ett år sedan så kan man faktiskt se och köpa den på svensk mark. Just den här bilen är toppvarianten, i alla fall i Sverige, som då har tilläggsnamnet Badlands. Under huven där sitter en 2,7 liters bensin V6 som levererar hela 335 hästkrafter, vilket vi kommer behöva, eller det är mer än nog, att ta oss an den här terrängen som ni ser här bakom mig. Och det är precis det vi kommer göra idag. Vi kommer sätta den på prov ordentligt, för vi har tagit oss till en terrängbana där vi ska se vad den här Broncon klarar av egentligen. Så häng med oss idag på denna provkörning för att se vad vi tycker om Ford Bronco. Innan vi går vidare med dagens provkörning och terrängkörning här med Broncon så vill vi som vanligt passa på att säga: är det så att ni gillar våra provkörningar och vill se fler av dessa, glöm då inte att stödja oss genom att prenumerera på vår kanal Car Explorers. Det tar bara några sekunder, men ert stöd, det betyder verkligen oerhört mycket för oss och gör det möjligt att kunna spela in så här häftiga bilar på så här häftiga platser. Så glöm nu inte att prenumerera på kanalen. Och är det så att ni har någon feedback eller kommentarer på vad ni vill se här framöver på kanalen eller vad vi kan förbättra, lägg då gärna en kommentar till videon. Vi tar verkligen åt oss det. Men nu tillbaka till genomgången av Ford Bronco. Låt oss ta ett lite snabbt varv här runt bilen, för det är en riktigt stor bäst. Den mäter 220 cm i bredd, 1,96 cm i höjd, 480 cm i längd. Så det är en ganska så ordentlig pjäs. Om vi tittar på bilen här i fronten så har man faktiskt behållit mycket av originaldesignen, men i en modern tappning här i 6:e generationen. Så om man tittar tillbaka några generationer så kommer man känna igen den här grillen som vi har här, de här runda strålkastarna. Och något som man har lagt till här också, det är de här fästelementen här på huven, som jag direkt ser att jag skulle vilja lägga på en bar här och kunna transportera ett par flugfiskespön. Självklart går det att göra mycket mer. Och när vi ändå står här i fronten på bilen, här under har man en skyddsplåt så att motorn och växellådan och liknande är skyddade. Och det kommer ju behövas idag på vår terrängkörning. Då har vi kommit här till ett stenparti, eller ett litet berg, faktiskt ett stenberg. Och då är det perfekt att vi kan sätta i bilen i rock crawl-läget. Och det gör ju att vi har dels fyrhjulsdrift, lågväxel, och så har vi låst diffen bak. Och då ska det inte vara några problem alls att köra upp för den här klippan om man får ta i lite. Låt oss då titta på bilen här från sidoperspektivet, och här kan man verkligen se vilken enorm bäst det här är. Och en väldigt tuff design på Broncon också. Vi ser även att vi har toppvarianten, i alla fall här i Sverige, Badlands, genom det här klistermärket. Man kan säga att lite likt Wranglern så är Broncon modulär. I alla fall så skulle vi kalla bilen. För man kan faktiskt ta av både taket och alla dörrar, montera av dessa relativt enkelt. Och för att få den här riktiga California-viben, eller om man vill glida ner mot Tylösand eller liknande destinationen. Eller varför inte terrängkörning som vi gör här idag. Och låt oss se om vi kan lägga på någon sekvens eller själva plocka av några av de här delarna senare i videon. Markfrigången, den är på 26 cm, vilket kanske är lite missvisande nu när bilen står så här. Vaddjupet 80 cm. Så parametrar som är helt klart i klass med konkurrenter, det vill säga väldigt bra presterat här av Bronco.
Likt Defendern så kan man få Broncon i 2 varianter. En 5-dörrars variant, och det är den bilen som vi har med oss här idag att recensera. Och den finns även i en 3-dörrars variant, precis som Defendern. Då står vi här bak på bilen och det första man märker är att vi har ett ordentligt reservhjul. Och det kan ju behövas när man kör off-road. På vänster sida så kan man se Bronco-emblemet och här på höger sida så kan man se Ford-emblemet, just för att se att det är en Ford Bronco. Vi har 2 stycken öglor som vi kan använda till att antingen dra ut andra personer som har fastnat eller oss själva om vi är lite väl ambitiösa. Och när vi ändå är här bak så kan vi titta lite snabbt på bagageutrymmet. Bagageluckan den öppnas precis som sig bör åt sidan här i den här terrängbilen. Och nu får jag hålla i den lite för att det är lite lutning. Så där ja. Och så kan man öppna det så här. Och då ser man att vi redan har lastat in lite prylar. Och det är nämligen fodralen till taket och dörrarna om det är så att man skulle vilja ta av dessa och inte vill repa dem. Utrymmet det är lite drygt 870 liter, så helt klart godkänt även i den här stora bilen. Är det så att vi skulle ha en dragkrok längst ner, då får man faktiskt dra 1250 kilo. Man kanske hade förväntat sig att det skulle vara lite mer, men det är alltså den dragvikten Broncon har. Då har vi hoppat in här i bilen, och hur vet man att man sitter i en riktig terrängbil? Jo, det finns en massa grab handles, speciellt för passageraren här på sidan. Och så finns det även här när man stiger in, för att det kan vara lite högt ibland, både för mig som förare och för passageraren. Det jag saknar det är en grab handle precis framför passageraren här, att hålla i sig när körningen blir riktigt tuff. Och om passageraren någonsin undrar vad sitter vi i för bil, ja då står det tydligt utskrivet precis framför näsan på en Bronco. Så att då har man det avklarat. Överlag så är materialvalet, det känns väldigt, en interiör som är väldigt robust och solid. Mycket plast är det. På sina håll så kan man tycka att det kanske kunde varit lite mer påkostat, men jag tror att den allra viktigaste aspekten är att det ska vara enkelt att göra rent och hålla rent. Så till exempel om man drar av till exempel taket eller någon av dörrarna eller har fönstren nere, då kommer det in en massa smuts. Det ska vara enkelt att göra rent, och sån här svart hård plast, ja, det är enkelt att egentligen nästan bara spola av. Så det finns ju såklart en tanke bakom. Vi har en del knappar och reglage här som vi kommer gå in på lite senare i videon, speciellt hur man väljer körläge, och här högst upp kan man ställa in också om man ska låsa diffar och liknande. Men det precis innan vi ska börja med vår terrängkörning. Högst upp kan man också nämna att vi har, ifall man vill koppla in bland annat en ljusramp eller liknande, så har vi några reglage man kan direkt liksom inkopplat. Förvaring, det har vi en hel del av. Vi har plats för induktiv laddning, vi har 2 stycken USB-uttag där, 2 mugghållare och en hel del förvaring här under armstödet i ett ganska djupt fack här. Och om det inte vore nog så har vi också massivt med plats här i dörrarna. Så förvaring finns i den här terrängbilen. Så att då ska vi alldeles strax sätta igång med terrängkörningen, men innan dess några saker som är bra att tänka på. Och det första vi vill nämna det är att vi har terrängkörningslagen som gäller i Sverige, och den är faktiskt väldigt sträng, så det är inte så många platser man får faktiskt köra offroad eller i terrängen. Och det säkraste är egentligen att göra precis som vi gör idag, att ta sig till en dedikerad terrängkörningsbana och köra där, för där vet man helt säkert att man får köra i terrängen och offroad. Så det är väl ett tips från oss till alla er som vill prova på lite offroading. Och det andra är egentligen, vi har en massa hjälpmedel här i bilen som kommer hjälpa oss att lyckas med vår terrängkörning här idag. Och vi har gått runt faktiskt på banan här, på terrängkörningsbanan, och tittat runt. Vad har vi för miljö egentligen som vi kommer träffa på? Och det är egentligen 2 stycken olika typer främst då. Vi har dels lite berg och lite kullar, fast stenkullar kan man ska kalla det. Så väldigt mycket sten och berg. Och det andra är väldigt mycket lera och lerspår med vatten.
Och då kommer vi egentligen försöka optimera för just dessa två, ställa in alla bilens funktioner så att det är optimerat för det. Och till det har vi ett litet vred här precis bredvid mig där det står GOAT, GOAT. Och då kan man tänka, är det greatest of all times eller är det faktiskt så som Ford benämnde det, go over any terrain? Och det kanske är både och i det här fallet. Men det är det som egentligen styr vilket körläge vi ska vara i. Så här kan vi börja ställa in vilket körläge vi ska vara i. Och det finns en massa olika. Just nu är vi i normalläget. Det finns ett ekoläge, det finns ett sandläge, det finns ett Baja-läge för riktigt snabb körning. Men det vi vill hitta här till att börja med, om vi tar den steniga delen av banan. Ja, då vill vi hålla på och navigera till det som heter för rock crawl. Och nu ser jag precis framför mig vad som händer här och då måste vi gå till neutral för att nu går vi från egentligen tvåhjulsdrift i normalläget till fyrhjulsdrift. Och där plingar det till att det är klart. EC:n stängs av. Vi har fyrhjulsdrift i låg växel som jag också kan se här nere. Och vi har här uppe kan vi se att vi har främre krängningshämmaren är disconnectad och vi har bakre diffen låst. Så det är egentligen det som är standardläget här för rock crawl och det ska egentligen vara optimerat för den typen av körning. Och vår andra körning som vi har, ja men det var ju mud. Och det finns det faktiskt ett körläge som heter just mud. Så nu ska jag bara flippa till det, mud ruts. Och då håller de på och skiftar för att optimera för den typen av körning. Och egentligen det enda som har förändrats är att vi har gått från fyrhjulsdrift i lågväxel till fyrhjulsdrift i högväxel. Vi har fortfarande främre krängningshämmaren disconnectad och bakre diffen låst. Och här uppe kan vi faktiskt se om vi vill lägga till något, till exempel låsa främre diffen, då kan vi göra det här. Vi har även en väldigt intressant funktion att vi kan låsa ett av bakhjulen eller bromsa ett av bakhjulen beroende på vilket håll vi svänger åt. Och om vi svänger om vänster då kan man låsa vänster bakhjul och på så sätt få en ännu mindre svängradie. Väldigt smart funktion, speciellt när man kör i terrängen och det är lite tight så att säga. Sist men inte minst, på det här vredet så kan jag dels se som sagt om jag ska ha tvåhjulsdrift, fyrhjulsdrift, högväxel, lågväxel. Ett automatiskt program också för fyrhjulsdrift. Men om jag trycker här i mitten så kommer man faktiskt till en one pedal drive, hör och häpna, inte i en elbil. Och det är egentligen en one pedal drive för körning i terrängen. Sist men inte minst, vad har vi? Vi har lite mer hjälpmedel. Vi har faktiskt kameror, både fram och bak och vi har olika lägen. Så här kan jag, nu har vi ett läge, nu har vi mer ett 360 graders läge, dubblerat med kameran framåt. Ja, vi har massa olika vinklar så att säga. Så här kan man verkligen se hur terrängen ser ut så att man inte kör på någon stor sten eller något liknande. Det är ett väldigt bra hjälpmedel här när man kör runt i terrängen. Det är ett väldigt bra system, men vi har vår standard väldigt högt satt efter att ha kört Defendern och det når inte riktigt upp dit, men det är fortfarande ett väldigt bra system. Så otroligt många hjälpmedel här i Bronco för att lyckas med vår terrängkörning. Jag har hoppat in här i baksätet och jag är 1,77 cm lång och som ni kan se här så har jag gott om plats för mina knän och mina ben. Gott om plats för mitt huvud här också, speciellt om jag sträcker mig ordentligt. Så helt klart godkänt. Sätet framför har jag ställt in som det var jag som körde den här bilen. Det jag märker är att sätet där bak är ju ganska hårt och man behöver sitta ganska rak i ryggen. Men bortsett från det så är det gott om utrymme som tidigare nämnt. Ja, en hel del förvaring här också, både i dörren och här i nätet här i förarsätet så att säga. Även möjlighet till laddning här bak. Så överlag ett bra säte, om än lite hårt och man måste sitta lite väl rakryggad, men det är väl bra.
Då har vi precis avslutat vår terrängkörning och oj vilken fantastisk kapabel bil Broncon är. Den klarar verkligen i princip allt vi kastar på den och lite till. Så väldigt imponerande prestanda här från Broncon på terrängkörningen. Och nu är vi tillbaka på en landsväg och kör lite då. Då kan vi berätta lite om landsvägskörningen. Och här blir det kanske inte lika mycket beröm för Broncon, för här har vi faktiskt 3 förbättringspunkter om man kan kalla det så. Det första är kanske svårt att komma ifrån i och med att man har en väldigt boxig och häftig konstruktion här. Det är att det blir, speciellt i lite högre hastigheter, motorvägshastighet, en hel del vindbrus. Det är helt enkelt en boxig form och det är kanske då något man får leva med. Det andra är att sätena är kanske inte de mest bekväma. De är ganska hårda, vilket är okej. Men det är svårt att hitta en bra sittposition där, som är verkligen bekväm vid längre körning. Och det kunde varit lite bättre stöd åt sidorna. Och vi tycker bara, om man tittar på Ford Ranger Raptor, att redan där har man lyckats mycket bättre med sätena. Så det är väl kanske också något som skulle kunna vara lite bättre. Och slutligen har vi förbrukningen. Blandad förbrukning för oss landar på svårt att komma under 1,2 liter milen, vilket känns lite högt vid blandad körning. En modern V6 10-växlad borde nog klara av lite bättre, trots att det är en så pass stor bil. Men relativt små saker kan man ändå säga för den här bilen, som egentligen briljerar utanför den asfalterade vägen. Och på den asfalterade vägen funkar det bra, men kan bli ännu bättre. För 2-3 år sedan då provkörde vi Defendern och en av våra slutsatser var att det finns inte jättemycket alternativ till den typen av bilar i det segmentet just då. Men sedan dess har ju mycket skett, eller mycket för det här segmentet. 2 nya modeller har ju tillkommit till den svenska marknaden. Det är bland annat Broncon som vi sitter i och även Ineos Grenadier. Inte helt säker på uttalet där. Så det är väldigt kul att väldigt mycket händer i det här segmentet. Däremot så kanske man tittar lite på priset, och Broncon kostar ju lite drygt 1 miljon kronor, vilket är en hel del just i den här Badlands-varianten. Speciellt när man jämför med priset i USA som är lite drygt $50,000. Ja, då är det lite synd att just prissättningen i Sverige är så pass hög, men allt handlar om utbud, efterfrågan, volym och liknande. Så kul på ett sätt att vi får ett större utbud och fler modeller. Men jag hoppas nu att fler kommer köpa dessa så att priserna kan sjunka lite mer och bli ännu mer tillgängliga för ännu fler personer.